Hockey 19 mars 2018 klockan 22.44 Göteborg. Massivt spel och chansövertag, men bara ett mål för Frölunda. Oskar Alsenfelt var en vägg, vi har koll på hans svagheter, men vi får göra det bättre, säger Viktor Olofsson. Femte matchen lagen emellan, och Frölunda har ännu inte lyckats slå Malmö efter fulltid den här säsongen. Nu kom den tyngsta förlusten, 1-2, i kvartsfinalet. Och precis som tidigare så var Oskar Alsenfelt den avgörande snadden. Totalt 38 skott på mål, varav 5 var från Jan Mursak, Rasmus Dahlin och Viktor Olofsson. Men bara ett enda mål, han är en bra målvakt, men vi kan nog göra det bättre också, säger Viktor Olofsson, väl medveten om det psykologiska spelet lagen emellan inför match 2. Slarvade för mycket, det var Olofsson, SHLs bästa målskytt i grundserien, som gjorde Frölundas mål. Men han hade gott om chanser att göra fler, både i powerplay och spel 5 mot 5, vi har lite grejer att slipa på. Powerplay var inte bra, några gånger hade vi väl hyfsade lägen och bra spel, men vi slarvade alldeles för mycket och bjuder på för många lägen. Där kan vi bli mycket bättre, det måste vi rätta till. Ska utnyttja hans svaghet i match igen redan på onsdag, och för Frölundas del är det, om inte ett måste, så i alla fall viktigt med en vinst. Och då krävs det att de får hål på Oskar Alsenfelt, det var inte första gången den här säsongen som Malmö målvakten stått som en vägg mot Frölunda. På de tre senaste matcher har han släppt in 3 mål, han är bra, och vi gör honom bra. Vi kan bättre, vi måste få honom till lite fler sidledsförflyttningar och så mer folk framför mål när vi skjuter, så att det blir svårare för honom. Det brukar räcka rätt långt. Om det inte funkar så får vi väl börja fundera på något annat, men vi börjar där, säger Olofsson. Med tanke på att han varit så bra mot er tidigare under säsongen, tittar ni extra mycket på svagheter och styrkor hos honom, vi har koll på hans styrkor och svagheter. Det vet vi om, men vi får helt enkelt göra det lite bättre. Ladda ner Sportbladets egna app du också klockan 00.20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone. Hockeymania med Sportbladet hela våren. Slutspel, kval, nyheter. Silly här hittar du guiderna till SM-slutspelet, herrar SM-slutspelet, damer, kvalet till SHL-kvalet till Hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SDHL. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71. Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå och Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik. 19 mars 2018 klockan 22.44.